Det är något särskilt när man äntligen kan sjunga Den blida vår är inne. Och innebörden av psalmens namn är helt sann. Allting i både yttre och inre bemärkelse får nytt liv igen. Och det är svårt att sätta ord på den förundran som det väcker vartenda år. Det går liksom inte att förstå att allting som varit dött, mörkt och kallt nu spritter av liv på ett sätt man inte trodde var möjligt. Och det är en nåd att få vara med, att få ta emot prakten, rikedomarna, allt som blommar och lever och doftar. Och det är odödlighetens perspektiv som målas fram i psalmen. För dödliga målas just odödlighetens perspektiv fram. Och frågan är om det finns något vackrare perspektiv. För det är ett perspektiv som inte är människans utan Guds. Vi kan inte kontrollera det, vi kan inte beställa det, utan vi får ta emot det. Och det är svårt för oss människor att inte vara i kontroll. Att leva fram sitt liv är svårt, och det kan vara svårt att släppa taget kring det som vi krampaktigt försöker hålla fast vid. Vi vet ingenting om vad som händer om en stund eller imorgon, och det är på sätt och vis en gåva. Eller rättare sagt, vi får nog bestämma oss för att det är en gåva. Vi hade aldrig klarat av att hantera den informationen på ett klokt sätt. Och det är just därför som vi behöver odödlighetens perspektiv. Vi får lita på att allting är omhändertaget. Att det finns någon som håller oss i handen medan livet far fram med oss. Naturen visar vägen. Gud gör allting nytt. För allt som låg där fruset i dagar vintergrå ska löst av himmelsljuset mot blom och mognad gå. Vi glädes åt varandra, åt sol och sommartid, att på Guds jord få vandra och äga himmelsk